Nu är det torsdag kväll och jag har precis kommit ut till Grand Hotel här i Saltsjöbaden där vi ska ha konferensen i helgen. Och här är mitt fina, fantastiska hotellrum med världens största härligaste säng. Och nu ska jag gå bort till konferensutrymmet där Alejandra har hållit på att preppa. Och telefon, så går vi. Hej då, Lia. Mm. Hej, jag filmar. Det är ett annorlunda rum du har. Jag tycker det blir jättemysigt. Och så har man liksom dubbla fönster, ja, och grejer. Och jag älskar, sängen är helt sick liksom. Ja, men det var någon slags, men jag har liksom någon sån här valv och så ut i så här. Aha, let's go look. Jag är ju spökrädd. Eller vet du så? Vill du sova i min säng? Jag har ju en ganska stor säng. Nej, jag har en känsla dig. Nej, det här vill jag inte prata om. Oj, du har en liten liksom, litet vardagsrum här inne. Ja. Det är ett underligt... Du är för fan balkong! Nu ska vi gå och se om vi får de här människorna som vi ska hänga med. Hej! Du vloggar eller vloggar jag inte? Jo, jag vloggar. Ja, du har en ny kamera. Hej! Titta, vad har vi fått för någonting? Penna. Titta, pennor. Här har vi badge. Kolla vad fint! Och så är det hela... Visst är det bra? Ja. Analog vlogg! Kolla vad snyggt! Här är Adobes monter. Får lite små kuber och så sen ska vi ha en tävling med dem också. Men nu ska vi... Titta, taket. Men nu ska vi gå och podda och sen blir det godnatt. Vi ses imorgon! I think the world has lost its mind and we're not the same now. We're standing alone, exposed and scared. What is it worth your precious time? Alltså jag har inte vloggat någonting idag för att allting har bara gått jättejättejätt. Men nu ska vi äta lunch i alla fall. It's all vegan today. Ser du den här klänningen? Det är alltså Klaras egna märke. Very, very nice. Nej, men det går bra hittills. Jag känner att för varje dragning som går så blir jag lite mer lugn. Och känner att nu är det snart över. Men jag är nöjd. Folk verkar nöjda. Går jag. Hej! Hur känns det? Det känns bra. Det är kul. Är du nöjd? Jag är jättenöjd med ditt jobb. Med mitt jobb? Ja, bra. Vad härligt. Vad bra. Jag har skött mig. Vad härligt. Det är skönt när jag får godkänt av min styrelse. Jajamän. Mycket bra. Du får fortsätta vara här. Vad bra. Vi ska snart ha stämma, så det är bra. Det är skönt, men det är skönt. Skönt är det så. Hej! Nu är ni med på min vlogg. Herregud! Hej! Här är då dagens sista panel. Filmar du? Ja. Jag har ju varit med på din vlogg. Du har varit med på min vlogg tidigare. Så har du sett den? Nej. Ja. Gick internet sönder när du kom in? Nej. Du skulle ha klätt av dig. Då hade det blivit lite mer skandal över det hela. Mm. Speciellt när det var kallt ute. Det var det verkligen. Mm. Det hade blivit skandalöst på många sätt, tror jag. Ja. Vi går vidare. Hej! Hej, Irena. Hej! Jag pratade just skit om den här publiken. Tiden. Om publiken. Om slottet. Ja, vad härligt! Nej, det gjorde hon inte. Nej, jag sa att det är jobbigt att vara sista punkten på en fredag eftermiddag. Fast det är ni inte. Folk kanske är trötta. Ni är... Sista panelen? Ja, okay. Men det är... Tre punkter kvar. Okej, då är det mer som de. Ja. Tre efter oss eller tre för oss? Va? Eller menar tre efter oss eller tre med oss? Tre med er. Okay. Och sen så är det, AV. Och då har de alltså tagit fram en drink som heter... Influencer. Bra gissning, men nej. Den naked drink. Det är någon slags naked whiskey som de har blandat då med rescued fruit. Alltså räddad frukt. Det imponerar inte. Blandade äpplen alltså. Nej, så de har trillat ner. Så de har blivit över. Alltså jag imponerar ju inte på de här människorna. De bara, nej, allt är dåligt. Det kommer att bli bra det här. Vi andra, jag säger ingenting. Jag hänger inte med alls. Ja, nej men det här är de som ska prata samhällsdebatt då. Så att det känns som att vi redan har the nitty-gritty känsla klar liksom.
Jag så står du och dansar. Jag vill ha uppmärksamhet. You don't care. No one but you. I wish you would. You fighting fire with me. Hey. Vloggar du? Eller vloggar du nu? Jag vloggar nu. Då måste man röra sig. Är du nöjd? Ja, jag känner mig väldigt nöjd faktiskt. Så ting har gått väldigt bra och folk har varit väldigt så här, glada och tycker att det har varit bra. Det är kul. Me be happy. Okej. Okay. Det är en jättegammal Porsche som har... Det funkar. Made by Mary håller sin matstyling-workshop och nu håller alla här bakom på att styla sina, att försöka lära, eller använda det man lär sig och styla matbilder. Det är jättespännande att se hur man går tillväga. Klara. Hur känns det, Klara? Att vi är klara? Bra! Bra! Har du haft det bra? Alltså jag är så sjukt peppad på att gå hem och jobba. Jag vill sova, men det är liksom, that's the difference between you and me. Bra deltagare också. Du funkar väldigt bra. Du har varit en god deltagare. You're awesome. You're awesome. We're awesome. We're awesome! Du får också vara awesome. Everything is awesome. When you live in your dream. Det var klassiskt. Eller hur? Det där, jag känner att det där kommer att bli historiskt.